Trygg och parenteser. Kommer jag den som jag så här att ni kommer att jag kommer att prata om den här. Kanske kan förtydliga om kretsen. Ser det. Lika med 2 multiplicerar med a plus 3, alltså basen, plus 2 multiplicerar med a, alltså höjden. Jag kommer tillbaka med det sen. Det är därför det är den som vi skulle gå igenom idag. Det handlar om att trycka med parenteser. Ibland, man behöver inte räkna var för sig. Man kan räkna först hur mycket kostar. Och sen multiplicerar man hur mycket stycken man vill köpa. Det här handlar bara om ni vill köpa lika många stycken. Till exempel köper man 3 bullar och 3 kakor då. Då behöver man inte multiplicera dem som vi har gjort innan. Man kan sätta in dem i parentes. 8 plus 6. En bulle och en kakor kostar. Och sen multiplicerar man hur många stycken man vill köpa. Då får man exakt samma. Det är den som man säger det. Så det finns 2 olika sätt att skriva uttrycket. Den här är rätt, det här är också rätt. Men för den här, det här betydelse som vi har. I matematisk uttryck räknar man i den här ordningen. Så man räknar i parentesen först. Och sen multiplikation. Och sen multiplikation och addition. Och addition och subtraktion. Det är den som man ska göra då. Men vad händer när det finns x eller a eller b, det finns variabler. Jag vet inte om jag har gått igenom ordet variabler. Variabler betyder att vi har såna bokstäver som kan ändra vad det är för den kan variera värde på den. Till exempel om vi räknar på den här då. Arean på den här. Arean på den här. Om vi tänker på bara den här då. Så har vi arean som är x multiplicerar med 4. Och om vi tänker bara för den här då. Så har vi arean 2 multiplicerar med 4. Alltså basen gånger höjden. Basen gånger höjden. Höjden är fortfarande. Så har man den här. Arean på den här hela figuren då. Vi har 2 figurer. Så har vi 4x plus 8. Den där. Men hur vet jag om jag ser inte den här? Alltså ser jag bara. Vi säger att vi ser inte den här figuren. Jag ser bara den här. 4 multiplicerar med x plus 2. Om det finns ingen punkt som säger emellan. Det är också exakt samma. Jag ska bara göra det mindre. Så att det inte är så. Okay. Vad händer då? Då kan man göra så här. Man multiplicerar den med det första. Första, den här. Utanför parentesen med det första. Termen. Och sen utanför parentesen med det andra termen också. Så 4 multiplicerar med x så får man 4x. Och sen plus 8. Därför att 4 gånger 8 är det. Det kan man göra så. Som de har gjort här. Till exempel det här också. Så har man 2 multiplicerar med x. Så får man 2x här. Och sen 2 multiplicerar med negativ y. Då får man negativ 2y. Ofta så är man 2 gånger x. Skriver man 2x då. Man behöver inte skriva multiplikations tecken hela tiden. Det förstår man. Om vi går tillbaka här nu då. Här. Som vi har gått igenom hittills. Om vi ska räkna den. Multiplicera med den. Multiplicera med den. Så har vi 2a. Plus 6. Plus 2a. Så har vi 4a. Alltså 2 stycken a där. Så står vi en stycken a där. Då har vi 4a. Plus 6. Ser ni att vi fick exakt likadana ändå. Det finns mer om vi kan göra. Nej.